Idag ska vi prata om ägg och inte vilka ägg som helst utan om Nitamago. Det är de här sojamarinerade äggen som man har bland annat i ramen. Men innan jag börjar prata om hur man gör dem så tänkte jag prata om det här med att koka ägg. För man brukar säga om de som inte är så duktiga på att laga mat att hen kan inte ens laga eller koka ett ägg. Och då får man ju uppfattningen om att det här med att koka ägg det är nästan någonting som är medfött hur man ska kunna göra det och att man ska kunna det. Men jag ska faktiskt erkänna att det har nästan tagit 40 år för mig att inse exakt hur man ska göra för att kunna koka ett ägg har rätt krämighet och som dessutom är lätt att skala. Det skämt jag inte för att säga för att man kan göra massa spännande saker och avancerade grejer och man läser på och sånt. Men det här med att koka ägg, eftersom man säger så att det är så lätt att koka ägg så försöker man inte lära sig det. Men när jag skulle ta reda på hur man gör så här Nitamago, de marinerade äggen, så kollade jag runt i recept, jag kollade runt i videor och sådana saker. Och i allihop så börjar de med hur kokar man ägget? Väldigt noga instruktioner. Och då inser man att då är det ju faktiskt någonting man borde lära sig. Och nu när jag har testat på hur man ska göra så har jag förstått att det finns ett sätt. Och saken är, det kommer en hund ner här och vill vara med. Och man ska tänka, det finns några saker att tänka på. Och nummer ett är, ha äggen rumsvärma. Låt inte äggen ligga i kylen, det finns ingen mening. Om man konsumerar lite ägg då och då så kan man ha 6, 12, 18 ägg framme. Och de kan ligga framme en vecka och ännu längre. Det är inga problem med det. Så ha alltid äggen rumsvärma. Det är där man börjar. Sen så ska man koka upp vattnet först. Så man har kokande vatten. Och sen så lägger man ner äggen i kokande vattnet. Och när ägget ligger i kokande vatten, då tar man tiden. Och när man ska göra ett sojamarinerat ägg så nu får min lilla hund Hugan har fått kvällsrycket där. När man ska göra ett sojamarinerat ägg så vill man gärna ha en krämig gula och det tycker jag är det bästa. De flesta gillar en krämig gula. Och då ska man koka ägget i 7 minuter. Och när man har gjort det, när man har kokat 7 minuter, då häller man snabbt av det heta vattnet och sen så sköljer man det i rikligt med kallt vatten. I de japanska instruktionsvideorna så har de alltid is, så man ska ha isvatten. Jag har aldrig frusen is hemma så därför har jag hoppat över det. Men ha isvatten så går det snabbare att kyla ner. Jag brukar lägga äggen i kylskåpet efter att jag har sköljt dem ordentligt så får de ligga där en stund när jag skalar dem. Sen knäcker man bara skalet och sen så skalar man och då lossnar skalet väldigt, väldigt lätt. För man vill ha hela, fina, jämna ägg när man gör det här. Så gör man när man kokar ägg. Det är konsten att koka ägg. Det tog mig som sagt lång tid, men nu kan jag det. Då ska vi se hur man gör den här sojamarinaden. Och det här är så himla busenkelt. Det är lika lätt som att göra den här majonnäsen jag gjorde igår. I förra videon. Så nu ska jag vara min egen kameraman och ändra inställningarna så ska vi se vad... Oj då, titta här. Nu vill den inte alls min kamera. Så ska vi se. Så där. Så vad jag har det är att jag har kokta enligt alla konstens regler. Skalade. Jag tänkte att ni vill inte se när jag skalar. Det är inte så roligt. Äggen där. Och vad har jag mer? Jo, jag har mirin. Kolla i min lilla film om det japanska skafferiet. Jag har ljus soja. Sen har, och det här är egentligen det du behöver. Många recept har bara det här. Men jag vill också ha lite hackad ingefära. Jag vill ha lite hackad vitlök. Och jag gillar lite chili också. Så jag tar gärna i lite shiratsai också. Så, hur gör man? Ja. Busenkelt, man har en plastpåse och så har man en liten skål. Och så tar man lika delar mirin. Det är en deciliter. Det är beroende på hur många ägg man ska göra. Jag ska göra 6 stycken. Det brukar räcka. För en deciliter av varje då. Och så har vi soja. Så. I med vitlöken. I med ingefäran. Och lite chilisås efter smak sådär. Så. Och i med äggen. Inga konstigheter.
Så varför har jag en plastpåse? Jo, för att då krävs det mindre av den här marinaden. Så sen är det bara att försöka få ut den luften. Det här. Och sen så är det bara in i kylen med den här. Och sen ska den stå åtminstone till imorgon. Och imorgon ska vi titta på vad som har hänt med äggen. Så eftersom jag inte är någon tv-kanal eller så, så har jag inget förberett, utan vi väntar nu tills imorgon bitti. Då ska vi se vad som har hänt. Så där, nu har äggen legat och gonat sig hela natten i kylskåpet. Och nu ska vi se hur det ser ut. Och får vi följa med ner här, ska vi se. Så. Vi öppnar upp lilla påsen. Och så får vi piska upp ett ägg. Och ni ser, det har fått en helt annan färg. Och när vi delar på det. Så kan vi se nummer ett, att jag lyckades hårdkoka då faktiskt, nästan. Men lite krämigt i mitten, och ni ser att marinaden har trängt in. Och vad som händer är att även om inte marinaden ser ut att komma in hela vägen in till gulan, så blir gulan ändå väldigt mycket djupare i färgen, mer intensivt färgad. Och de här är ju perfekta att ha till sin ramen. Eller så har man det bara som ett litet tilltugg eller till frukost, som vi brukar ha. Jättefint att ha i lilla lunchlådan, eller bentoboxen som den japanska lunchlådan kallas. Vi kommer tillbaka till det sen kanske. De här, är de hårdkokta som de här, så kan de åtminstone klara sig en 4 dagar och lite till i den här marinaden. Ju längre de ligger, desto djupare både färg och smak får de här. När de har legat till så här 3 dagar någonting, då blir det vad jag brukar kalla för zombieägg. De får den här nästan lite gråbrunaktig färg som påminner om zombiesarna i Walking Dead, om ni har sett den. Och delar man på dem sen, så kommer det sån här nästan självlysande orange ondskefullt öga mitt in i ägget. Härligt gott är det då. Och smakar fantastiskt. Hur lätt som helst att göra. Nu vet ni, kan göra med tamago ramenägg där hemma också. Tack, hej!